Tjenare igen. Make Sweden great again. I repeat, make Sweden great again. Yeah, that's my voice and my wishes, you know. Ja. Ja, det är Skeripen här igen. Jag har ingen stjärna på mig för jag är ledig nu. Jag tog det lite en break nu, va? Så att det här är helt privat egentligen. Men jag delar gärna med mig detta. Så här är det, gott folk. Att jag gjorde ju en video förut idag om Löfving. Och hon, den där lilla knasket. Och, ja, det kanske är fel att säga så, jag ber om ursäkt, jag tar tillbaka det. Hon, den där lilla snärtan, den blonda skiten, som kallar sig för polis. Jag skulle vilja se henne i action ute på stan ensam när hon patrullerar. Varför säger jag så? Jo, det var nämligen så här att jag var på Drottningtorget en gång här i Göteborg när det var en demonstration. Och det var mycket folk och det var poliser överallt och jag blev bortmotad av polisen för att jag var på nedgången med kameran och allt vad det var. Nej. Och i alla fall då, nej Freja. Ja, det är Freja som ligger jämte mig här och slickar på sina tassar. Hon ska göra, låta bli det. Hon har haft den här konstiga grejen mellan tårna där. I alla fall då så var det en liten spät tjej, ungefär i hennes storlek som är där. Som var ihop med all Löfving då. Och det kom en stor jävla buse, en stor kraftig gubbe och gick emot den här lilla späda kvinnan. Jag tror hon skit ner sig, jag tror det. För hon backade undan fortare än en avledning försvann. Och jag har ju sett otaliga klipp. Jag har sett det här klippet med fyra kvinnliga poliser som skulle gripa en kille. Han slog dem så de åkte som bobblingkäglar. Och så de hade inte en chans mot honom. Och då var de fyra stycken. Och så gick han därifrån bara. Det är klart att det kom i manliga kollegor sen. Men de här fyra klarade inte av det. Och då gick han därifrån bara precis som ingenting hade hänt. Alltså ni fattar ju själva, vad ska vi med sådana jävla fjoller till i polismyndigheten? De ska sitta inne bakom ett jävla skrivbord och en dator och skriva ut utredningar och skit som de blir beordrade att göra, ingenting annat. De har ingenting i verksamheten ute på fältet att göra. Överhuvudtaget, det är min personliga åsikt och där står jag jävligt starkt för. För de har inte där ute, de har inte den psykiska styrkan som det krävs ibland. Och bland starka killar och så vidare. Och så har de hästesvans. Jag menar, tänk vad lätt det är att dra den där jävla, ta tag i hästsvansen och dra huvudet bakom på henne bara och skalla henne eller någonting. Det är så jävla sjukt, det är så patetiskt med de där jävla kvinnliga snutarna. Jag ser det alltså spya varje gång. Och de är så jävla stödiga, jag kommer och blåser upp sig som fan, jag tycker här kommer jag. Jag skulle pissa omkull dem och resa dem på en bra skit, kan jag lova. Alltså, den här jävla subban det handlar om nu med han som nog tog livet av sig. Hon har väl inte suttit med benen i kors precis, den kvinnan. Och det finns ju ett uttryck som heter liten tuva skälper stora lass. Och då vet ni vilken tuva jag menar. Alla har ju inte den tuva mellan benen, men en del har ju de inte, de har rakat bort den. Och det är den tuva jag pratar om. Och nu var det en stor, hög, ståtlig man som gick bort tack vare detta. Om det var bara detta, det vet jag ju inte, va. Men jag tycker att om, jag säger bara, jag reserverar mig nu. Om han har tagit sitt eget liv, han hade ju tjänstevapen och tillgång till det. Om han har tagit sitt eget liv, då är han en jävla pegis tycker jag. En ynkrygg i mina ögon om han gjorde det. Om han har gjort det själv, då är han ett jävla kräk och ynkrygg tycker jag. Har en annan tagit honom av dagar, då är det en annan sak tycker jag. Men jag beklagar vilket som, alltså jag tycker det är fruktansvärt. Att han gjorde detta, om han gjorde det eller om han blev tagen av dagar eller någon annan. Oavsett så är det fruktansvärt tycker jag det som har hänt, det tycker jag.
Jag sa i min förra video att jag önskar livet av många människor ibland, och det gör jag. Och det står jag på. Men i det här fallet gör jag inte det. Jag tycker det är beklagligt att han gjorde detta, om han har gjort det själv eller någon annan, som jag sa. Oavsett vem som har gjort vad, så tycker jag det är fruktansvärt alltså. Men hon är där pruntig med den lilla blonda skiten. Hon tycks inte bry sig. Hon står och briljerar i intervjuer och hon tyckte hon har gjort allt rätt. Hon var lämpad på jobbet och det var bara positivt med henne. Det var inga fel alls. Men hon nämner inte med ett enda jävla ord någonting om den här personen som var hennes chef. Att han har gått bort. Inte ett ljud. Nu håller de på med han ÖB, han är den långa jävla räkan. Nu håller de på med honom. Det finns en spindel som heter Svarta Änkan, tror jag det är, som ska vara jävligt giftig. Jag nästan vill jämföra henne med den spindeln. Är han nästa offer nu, tror du, när han kör in batongen i henne? Är han nästa offer för att hamna i graven? För hon verkar ju vara väldigt giftig. Mina egna tankar och spekulationer. Men man ser då i polismyndigheten hur jävla ruttet och korrupt det är. Det är från han Tomborg och ner hela vägen ner till källaren. Hur skulle det vara om de här jävla myndigheterna, så typ hans sillstimmet då, strömmingen. Hur skulle det vara om han ändå sätter ner foten och tillsatt en utredning? Sparka ut allihopa. Uppifrån, hela vägen uppifrån. Han i Tomborg eller vad heter det. Och hela vägen ner. Och på alla områden i hela Sverige. Sparka ut de här jävla oduglingarna. Och tillsätt folk som klarar av jobbet. Som vet vad det handlar om att vara polis. Och inga jävla fjoller. Men det kommer inte han att göra, den där hese jävla grisen. Nej, det kommer han inte att göra. Nej. Vi måste utreda det först till nästa mandat, och det är slut nästan. Och hinner vi inte då, så då blir det ingenting. Men vi, ja. Ni vet vad det är, ni ser väl vad det är för ett jävla kräk till justitieminister Morgan Johansson, som jag har sagt förut. Jag trodde han var den sämsta av alla. Men han mår inte det. Nu har vi fått en som är ändå värre. Gode gud, jag har Säpo tittat på detta och tycker vad jag håller på med. Så ska jag, hej då Säpo, hej hej, här är jag. Ni får gärna komma hem och läsa på om ni vill. Jag finns här, ni vet var jag bor. Fy fan, säger jag, vilka jävla myndigheter. Och det ska vara poliser som ska skydda allmänheten, märk väl. Det ska vara poliser som ska skydda oss och vi ska känna oss trygga. Trygga rekan ingen vara, lika alla barna skara. Ifrån skara, det ska vara trygga. Ja, ni tror väl att jag har fått hjärnsläpp. Ja, det har jag. Ja, det har jag faktiskt fått. Mina vänner, glöm inte att prenumerera på kanalen. Sprid kanalen till vänner och bekanta. Jag vill ha många, många fler följare än vad jag har. Så snälla, följ mig på min kanal. Och har ni åsikter om mig, tala gärna om det. Jag ska svara på dem, jag lovar. Så fort jag hinner och orkar och ser, så svarar jag på kommentarerna. Och skulle jag missa någon, så får ni gärna påminna mig. Absolut. Nu har jag spitt min galla färdigt. Så jag, och så glöm inte, jag måste säga, slå ett slag för Jenny Fransén heter hon. Jenny Fransén, kostrådgivare. Hennes kanal heter Jenny Fransén, kostrådgivare. Gå in och kolla på den och stötta henne. Prenumerera på hennes kanal. Hon är guld värd, den här kvinnan. Gör det snälla, jag ber er. Ja, det var dagens bibelord. Vi säger så. Tjängeling ifrån sheriffen i Angered.